Det här är alltså ängen i Gräfte i Medelpad Stöde socken, där Phytema nigrum blårapunkeln växer på sin enda betydande växtplats i Sverige. Man har diskuterat väldigt mycket hur den här blomman har kommit hit. Dess hemland är egentligen Alperna, Pyrenéerna och Apenninerna. En väldigt omhuldad teori här i Stöde, det är att den skulle ha kommit hit med munkar. Det finns ju en munktradition i de här delarna av Medelpad. Vi har Munkbyn och Munkbysjön och Klöstre uppe i Torp. Och vi har en mycket, mycket gammal kyrkoruin i Viggeby här i Stöde. Och man har för sig att här har funnits munkar, och man säger att det är säkert munkarna som har haft den med sig. Det där tror vi inte mycket på. Jag för min del tror mycket mera på Nils Hylander, en stor kännare på ogräsväxter. Han skriver om den här att den förmodligen kan räknas in till de här vallfröinkomlingarna. Det var ju så att vi köpte vallfrö från Österrike och Schweiz i mitten av 1800-talet och började så vallar, och han tror att det är på det sättet som den har tagit sig hit och lyckats hitta bra förutsättningar för att trivas, växer kvar. Numera är det här ett naturreservat och den har ett lagligt skydd och ett visst mån av skötsel på den här ängen.